Ti bor i Åsa. Ja. 5-1. Yes. Hur känns det? Det känns skönt. Det var det vi behövde idag. Vinna matchen på hemmaplan och få göra en bra match helt enkelt. Jag tycker vi är bra i 90 minuter. Så det var skönt. Du spelar högerback idag. Ja, det är premiär i Öster. Ja, det var skönt så vinst på det, så det var inte fel. Nej, och det, men det, hur funkade det tyckte du? Var det mycket att göra? Ja, det är klart. Det var rätt mycket att göra. Men det är lite så att man ska vinna lite dueller i början, så kommer man in lite snabbt. Så det tyckte jag gjorde och det gick bra idag. Med Syrianska i backspegeln, hur kändes det idag? Jag var inte med i den matchen, men självklart så känns det skönt att vinna en match. Och jag studsar tillbaka lite här nu, tar med 3 poäng och försöker komma från de andra lagen där nere. Och det behövdes verkligen då. Vi hoppas på upprepning nästa gång. Absolut. Bra. Tack så mycket. Tack.